Första prototypen på efterbrännkammare till draken. Ska vi se här. Nu har vi typ, tror vi har 70-80% gas. Ska vi se här. Hallå, där. It's working. Slakta ett servo som vi använder. Ska vi se här. Ja, bra att det tänder. Där. Tog bort motorn. Koppla på dioderna. Ska vi se. Fokus, tack. Hallå. Där, nu har vi fokus. Så. Coolt.